vilket show! Är ni taggade? Ja! Ja, give me five! Okej, hörni, nu kör vi. Och sen en till. Oj, förlåt här. Ja. Okej, Husky, nu taggar vi till, va? Vi har massa roligheter på gång. Välkomna ni alla tittare där hemma också. Vi ser er, vi hör er. Och idag så har vi ett tema. Vad är det för tema? Jag minns inte. Ja, det har med Jesus att göra. Åh, det stämmer. Dagens tema är var inte rädd. Wow, vilket tema. Och jag är inte rädd för någonting, hörni. Alltså, jag är stark. Nej, men jag har ingen hem. Okej. Ja, det. Okej, Husky. Måste du säga alla mina hemligheter? Ja, men eftersom Husky redan sagt det så säger det till er också. Jag har faktiskt en enda rädsla. En enda. Och det är att jag inte vill sjunga framför publik. Ja, jag är faktiskt rädd för det. Är ni rädda för någonting? Vad är du rädd för? Oj, ja, det kan vara lite läskigt. Ja. Ja, den är läskig. Ja, vad är du rädd för då? Nej, det är bra. Men hörni, nu så ska vi göra något väldigt, väldigt roligt. Och det, för det är tävlingsdags! Okej, vi ska tävla. Tagga till. Okej. Nu så ska vi köra en tävling. Och jag, Husky, kan inte du välja ut tre deltagare? Eller ska jag göra det? Okej, jag kan göra det. Jag tror du får vara med. Och så får... Det är så många att välja ifrån! Du får vara med. Och så får du vara med. Men nästa gång får ni vara med. Så nu kör de tre. Okej? Men nästa gång får du vara med snart. Nu får ni titta på de här. Tävlingen går ut på att ni ska äta grädde så fort ni kan. Okej? Men ni får inte använda era händer. Så ni får inte ta upp era tallrikar, utan ni måste in med ansiktet, äta upp. Och den som under 20 sekunder äter snabbast, mest då, vinner tävlingen. Okej? Och ni måste heja. Ja. Vadå? Ja. Vad roligt. Okej, hörni, nu måste ni heja på dem. Okej, så jag kommer räkna. Ni kan hjälpa mig att säga klara, färdiga, gå. Och så ska de köra, okej? Hjälper ni till mig? Ja. Okej, då kör vi. Klara, färdiga, kör! Hurra, hurra! 1, 2, 3. 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, stopp! Okej, få se här. Oj, det här är jämnt, hörni. Men jag tror att vi har en vinnare. Och det är Johannes! Och du ska få ett pris här också. Bra! Bra jobbat, grattis! Nej, jag förstår. Jag gör det. Okej, ni alla kan sätta er ner. Okej, då ska vi fortsätta, hörni. Och det där var roligt. Jag älskar tävlingar. Så man får heja på varandra. Och det är så roligt också. Men nästa tävling kan du få vara med. Okej, hörni. Okej, nu kan ni sätta er. Nu ska vi göra någonting annat. För vi ska kolla på testpatrullen. Testpatrullen! Hej allihopa, där är testpatrullen. I dagens avsnitt tänkte vi göra en challenge. Den går ut på att Valentino ska gå ut. Och vi, jag och Rose, ska lägga något i de här glasburkarna. Och han ska komma in med en ögonbindel och gissa vad det är. Det kör vi. Nu har vi lagt in alla saker. Och jag ska snart hämta Valle. Men det vi har lagt i är en... Yeah.
Valle fick 3 av 3 poäng! Han visste allting! En applåd för Valle! Nu är det Rose tur att ta på sig ögonbindeln. Det kommer snart, men i den här burken har vi en... för att ni testar grejer åt oss. Wow! Vad skönt att de finns, eller hur? Och vad modigt att de vågade liksom stoppa in handen utan att se. Det hade jag inte vågat. Tänk om det skulle vara en spindel. Oh, det är läskigt, eller hur? Åh, oh, vad duktig. Ja. Hörrni, nu ska vi läsa ett bibelord. Så, häng på. Så ska vi läsa. Kom. Okej. Okay. Ja, men du kan säga lite senare kanske. För vi kommer att ha massa på dagens schema idag. Okej, nu ska vi köra veckans bibelvers. Och då står det så här. Låt inte era hjärtan oroas. Okej? Och tro på Gud och tro på mig. Ja, man behöver inte vara rädd. Kan ni tänka er? Man behöver aldrig vara rädd. För Jesus är med, eller hur? Man kan göra så här, så vet man att Jesus är med en. Ja, oh, wow. Ja, oh, då kan man göra så och säga, Jesus är med mig. Så behöver man inte vara rädd. Okej, nu över till storytellers. För de ska berätta en story, en berättelse om när Jesus i en storm. Spännande. Okej, nu ska vi se på den. Har du någon gång varit på en båt som har varit i storm? Vet du vilka som visste om det? Det var lärjungarna. Ja, Jesus lärjungar. Allt började när Jesus kom till lärjungarna en kväll och sa: kom, hoppa in i båten så åker vi över till andra sidan sjön. Det var lite kyligt i luften och Jesus hade predikat för folket hela dagen. Och alla var lite trötta. De lämnade folket och steg in i båten där han redan satt. När de la ut följde några andra båtar med honom. I början då kunde man se den vackra solnedgången. Wow! Och det såg ut att bli en fin båttur.
Men väldigt, väldigt snart börjar det blåsa. Och våldsam storm började komma mot dem. Och höga vågor började slå mot båten. Och det blev nästan full med vatten. Och de började sjunka. Lärjungarna blev lite rädda. Och de höll fast vid varandra och började skrika. Och vågorna började skölja in i båten. Vet du vad Jesus gjorde? Jesus, han låg alldeles lugn i båten. Han sov. Med huvudet med kudden. Han var inte alls rädd. Lärjungarna började skrika och väcka honom. Och de ropade förtvivlat: Jesus! Märker du inte att vi håller på att drunkna? Vi kommer att dö i den här stormen. Då reste sig Jesus upp. Och med en hög röst så befallde han vinden. Och sjön och stormen att stilla sig. På en sekund. Sjön alldeles lugn. Vågorna de stannade. Och himlen den blev klar. Alla som satt i båten putsade ut. Och förundrades över vad som precis hände. Ingen vågade säga något. Jesus vände sig till lärjungarna och frågade: varför blir ni så rädda? Tror ni inte fortfarande på mig? Förskräckt viskar de till varandra: vem är han? Både vinden och sjön lyder honom. Barn, vi kan alltid möta stormar. Stormar, det kan komma in emot vårt liv. Men när Jesus är med i båten, vet du vad som händer då? Då kan vi vara stilla. Vi behöver inte vara rädda. Vi måste tro på honom. Och Jesus, han är alltid med dig. Och du vet, han kommer aldrig